Hej! Välkomna till den här andra föreläsningen om bakteriemetabolism. Idag ska vi prata om hur bakterier använder syrgas eller hur de påverkas av syrgas. Och då vill jag att ni ska komma ihåg också att det är tack vare bakterier som vi har syrgas i atmosfären på vår planet. Och det har lett till en fantastisk utveckling av olika livsformer. Vi ska börja med att titta lite grann på syrgasmolekylen, hur den är uppbyggd. Ni har en bild på den här sidan. Och syrgasmolekylen är alltså uppbyggd av två atomer syrgas. Och hur de där atomerna förhåller sig till varandra kan ni också se på bilden här. Syreatomen har alltså ett inre elektronskal med två elektroner. Det elektronskalet är stabilt. Och sen har den ett andra elektronskal som också är det yttre elektronskalet som innehåller 6 elektroner. Och det är inte helt stabilt, utan helst ska det vara 8 elektroner i det yttre elektronskalet för att atomen ska vara stabil. Men då kan två syreatomer slå sig ihop till en syremolekyl eller till syrgas och dela på två elektronpar i det yttre elektronskalet. Och då genast så blir syremolekylen stabil. Och då kan bakterier reagera på väldigt olika sätt i närvaro av syrgas. Det finns dels de bakterier som brukar kallas för obligata eller strikta aerober. De kräver alltså syrgas i atmosfären för att de ska kunna överleva, för att de ska kunna växa också. Och obligata och strikta aerober, det är samma sak. Och säger man bara aerober, då får man förutsätta att det menas strikta aerober. Sen har vi obligata eller strikta anaerober. De kan inte leva i närvaro av syrgas. De förgiftas av syrgas och därför så dör de helt enkelt i närvaro av syre. Och de ska vi återkomma till här så småningom. Vi har också mikroaerofila bakterier. De ligger någonstans mitt emellan. De måste ha syrgas för att överleva, men de tål inte så höga koncentrationer av syrgas som det råder i atmosfären. De lever alltså på ställen där syrgaskoncentrationen är lägre. Sen har vi fakultativa anaerober, eller som de också kallas, fakultativa aerober. Det är alltså precis samma sak. De kan växla mellan aerob metabolism och anaerob metabolism. De kan alltså leva i väldigt olika miljöer. Sen har vi syretoleranta anaeroba bakterier. De behöver inte syre för att leva, föröka sig och dela sig. Men de tål syrgas, så de förgiftas inte utav det. Och slutligen har vi kapnofiler, som egentligen är en liten annan historia, för det har med hur bakterierna förhåller sig till koldioxid. Kapnofiler är sådana bakterier som stimuleras efter koldioxid. Man kan ju på det här sättet dela in bakterier i olika grupper beroende på hur de utnyttjar eller hur de påverkas av syrgas. Det kan man säga, det kan vara ett led i identifieringen av bakterier också. Men varför förgiftas vissa bakterier av syrgas? Ja, det kan vi se på nästa bild här. Att i en vattenlösning där det finns syre närvarande och i celler som jag också kan betrakta som en vattenlösning där det finns syre, om det finns syre i atmosfären, där bildas det små mängder av väteperoxid som är toxiskt. Plus ytterligare en komponent, en så kallad superoxidradikal som skrivs O2, en punkt och ett minustecken. Den är negativt laddad, den är ännu mer toxisk än väteperoxid, därför den är oerhört reaktiv. Och för att bakterier ska kunna överleva i närvaro av väteperoxid och superoxidradikalen så måste de kunna neutralisera de här toxiska molekylerna eller metabolisera eller avgifta dem om man så vill. Och på bilden på den här figuren så kan ni se hur en sån här superoxidradikal uppkommer. Det är helt enkelt så att en elektron kan hoppa in i det yttre elektronskalet på en av de här syreatomerna som ingår i en syremolekyl.
Och då blir syremolekylen plötsligt väldigt instabil och väldigt reaktiv och väldigt oxiderande. Kan reagera med allt möjligt i cellen som den då förstör. Och superoxidradikalen brukar skrivas alltså O2, för den innehåller två syreatomer. Och så skriver man, sätter man dit en punkt som ska representera elektronen. Också ett minustecken eftersom elektronen är negativt laddad. Och hur ska bakterien nu bära sig åt för att kunna avgifta de här komponenterna? Ja, till sin hjälp har bakterien tre olika enzymer. Första enzymet kallas för superoxiddismutas, brukar förkortas SODM. Och det enzymet tar hand om två superoxidradikaler och i närvaro av vetejoner kan de neutraliseras till syre, syremolekyler och till väteperoxid. Men som ni kommer ihåg från det jag nyss sa så är väteperoxid fortfarande giftigt, så det måste neutraliseras vidare. Och där finns det två alternativ. Vissa bakterier har ett så kallat peroxidas och andra bakterier har ett katalas. Peroxidaset kan neutralisera väteperoxid i närvaro utav NADH2, ett sånt här koenzym som är energirikt och innehåller två stycken väte som kan alltså reagera med väteperoxiden och vi får två vattenmolekyler under det att NADH2 tappar sitt väte och går in i metabolismen igen. Sen har vi den andra varianten, det är att bakterien har ett så kallat katalas som tar hand om två väteperoxidmolekyler och omvandlar dem till vatten och syrgas. Och då har superoxidradikalerna och väteperoxiden neutraliserats. Och vilka bakterier är det nu som har vilka enzymer? Jo, om vi tittar på de aeroba och de flesta fakultativt anaeroba bakterierna som till exempel tarmbakterier, så har de superoxiddismutas och katalas. Men de har inget peroxidas. Medan många syretoleranta anaeroba bakterier har peroxidas istället för katalas. Sen har vi de obligata anaeroberna som alltså inte tål syrgas överhuvudtaget. De har alltså inte något av de här enzymerna och de måste då leva under strikt aeroba, anaeroba betingelser. Vi ska prata lite mer om aerober och anaerober. De obligata aeroberna växer alltså enbart i närvaro av syrgas och de kräver syrgas som slutlig elektronacceptor för tillväxt. Och exempel på sådana bakterier, det är arter som tillhör släkterna Burkholderia, Francisella och vissa bacillusarter. Och alla de här är ju viktiga arter inom veterinärmedicinsk bakteriologi. Sen har vi obligata strikta anaerober alltså, som man måste odla då i sådana här anaerobklockor som ni ser på bilden. Man stoppar ner sina odlingar på plattorna här i klockan och sen så lägger man i ett reagens som tar hand om syrgasen så den försvinner. Syrgaset är alltså toxiskt för de här organismerna som får sin energi då genom fermentation eller anaerob respiration som vi ska återkomma till strax. Exempel på obligata anaerober är arter inom släkterna Bacteroides, vissa arter inom släktet Brachyspira, många arter inom släktet Clostridium och Fusobacterium och till sist Dicylobacter nodosus, alla viktiga bakterier inom veterinärmedicinen. Då ska vi titta lite grann på den aeroba respirationen lite närmare. Det sker alltså genom ett elektrontransportsystem som man brukar kalla andningskedja. Och andningskedjan den har ni säkert hört talas om när ni har läst biokemi. Och under aerob respiration så är det alltså syrgas som är den terminala elektronacceptorn. Och andningskedjan i bakterier, den är lokaliserad till cellmembranet, alltså plasmamembranet. Och hos eukaryota celler så finns andningskedjan i mitokondriernas innermembran. Och andningskedjans funktion, den är ju att generera en protongradient över cellmembranet
som driver syntes utav ATP, alltså bildning av cellens energivaluta. Men vi ska komma ihåg att protongradienten också driver aktiv transport av olika molekyler, till exempel aminosyror, kolhydrater och metalljoner. Och den biologiska motor som driver rörelsen av bakteriers flageller, den drivs också utav protongradienten. Och andningskedjan, den innehåller en mängd olika komponenter, bland annat ubiquinon som också kallas koenzym Q10 och är ett vitamin, och så kallade cytokromer som är järninnehållande proteiner eller heminnehållande proteiner. De har såna här hemgrupper och det gör att de kan binda järn mycket hårt, och järnet är väldigt stabilt i de här cytokromerna. Och det kan växla då mellan olika redoxtillstånd, som man säger. Det kan antingen vara tvåvärt eller trevärt, alltså tvåvärt positivt laddat eller trevärt positivt laddat. Och det gör att det kan också ta upp och avge elektroner till de olika delkomponenterna i andningskedjan. Och under sista steget i andningskedjan då överförs elektronerna från cytokromer till syre som då reduceras till vatten. Och den här överföringen, den katalyseras av olika membranbundna enzymkomplex. Och det enzymkomplex som katalyserar det sista steget i andningskedjan, det kallas för cytokrom C-oxidas. Eller cyt-C-oxidas brukar man skriva också. Och kallas också i viss litteratur för komplex 4. Så det var den aeroba respirationen. Om vi sen går till den anaeroba respirationen, så är det också ett elektrontransportsystem, men det har en annan terminal elektronacceptor än syrgas. Och ett exempel på en bakterie som kan använda anaerob respiration är E. coli, tarmbakterie, Escherichia coli alltså, som kan använda sig av nitrat eller fumarat istället för syrgas. Och kan reducera nitrat till nitrit och vatten som sista steg i den här elektrontransportkedjan. Och E. coli är alltså ett exempel på en bakterie som kan leva under väldigt många betingelser eftersom den har sån diversifierad metabolism. Ett annat exempel på anaerob respiration är denitrifikation, och ett exempel på en bakterie som kan utnyttja det systemet är Pseudomonas aeruginosa, som också är en viktig bakterie inom veterinärmedicinen. Och anledningen till att den är rödmarkerad på den här bilden är att i er lärobok står det att den är strikt aerob. Det är alltså fel. Den är fakultativt anaerob, den kan fermentera kolhydrater och den kan köra anaerob respiration. Det finns också bakterier som kan utnyttja sulfatreduktion i en anaerob respiration. Det finns exempel inom gruppen proteobakterier. Sen har vi karbonatreduktion, ytterligare ett system för anaerob respiration. Men det är knappast några bakterier, utan det är arkeer som kan utnyttja det systemet. Och det är ofta sådana arkeer som kan generera metan, och därför är de av stort industriellt intresse. Så den här anaeroba respirationen förekommer framförallt bland omgivningsbakterier och arkeer. Och Pseudomonas aeruginosa är ju ett typiskt exempel på en omgivningsbakterie. Aerob respiration är alltså vanligare än anaerob respiration. Men i alla typer av respiration så ingår ett sånt här membransystem, och över det så genereras den protongradient som utnyttjas för att driva ATP-syntes, aktiv transport och flagellers rotation. Nu ska vi titta lite närmare på mikroaerofila bakterier. Det är alltså bakterier som kräver en viss låg koncentration av syrgas, för de använder det som slutlig elektronacceptor i andningskedjan. Men de tål inte normala syrgaskoncentrationer, och därför växer de ofta i slemhinnor, till exempel i mag-tarmkanalen, där det råder, som man säger, ett lägre syrgastryck. Och man tror att de är mikroaerofila därför de har antingen ett superoxiddismutas, ett katalas eller ett peroxidas som inte är fullt så effektivt eller som det inte finns tillräckligt mycket av. Exempel på mikroaerofila bakterier är arter inom släktet Actinomyces,
Campylobacter, Helicobacter, Lawsonia och Taylorella. På bilden här har ni just kolonier utav Taylorella equigenitalis på en blodagarplatta. De orsakar en sjukdom hos häst som brukar kallas för CM. Det står alltså för Contagious Equine Metritis. Och är en viktig sjukdom inom veterinärmedicinen. Sen ska vi titta lite grann på fakultativa anaerober och syretoleranta anaerober. Fakultativa anaerober växlar alltså mellan aerob respiration och antingen fermentation eller anaerob respiration. Och exempel på sådana bakterier, arter inom genus Staphylococcus, Streptococcus, familjen Enterobacteriaceae, familjen Pasteurellaceae, Pseudomonas aeruginosa som vi pratade om tidigare, mycoplasma. Och exempel på syretoleranta bakterier, syretoleranta anaeroba bakterier har vi Clostridium perfringens och Brachyspira, vissa Brachyspira-arter. Och de får sin energi enbart genom fermentation, men syrgas är inte toxiskt. Då ska vi avsluta den här delen av metabolismföreläsningen och här har ni som vanligt några sammanfattande frågor som ni bör kunna svara på efter den här föreläsningen, och gör ni inte det så lyssna på den en gång till eller titta i er lärobok eller gå till Vetbakt. Tack ska ni ha för uppmärksamheten.